heter Tommy Lönnebacke, jobbar som sportfiskeguide och sportfiskeskribent. Idag tänkte jag prata lite grann om deep dive V-joint. Det här har blivit ett av mina favoritbeten den här säsongen. Den har sylvassa krokar, fiskar otroligt bra på 4-5 meters djup. Skeden är otroligt stryktålig. Jag har själv fiskat den på grund massor av gånger utan att den har gått sönder. Kroppen är treledad eller tredelad och har en otroligt fin gång i vattnet. Den här funkar lika bra på stor gädda och abborre. Jag guidar tillsammans med Rulldoktorn och nästan 60% av våra fångster under den här säsongen har vi fått på någon typ utav deep dive. Ett fantastiskt bete. Jag skulle rekommendera att man skaffar sig två stycken. En naturfärgad och en färgglad, en lite skrikigare färg. De lite mer färgglada har funkat jättebra i det kalla vattnet på våren och hösten. Och den naturfärgade då under sommaren. Skitfiske på er! V-joint deep dive finns i två storlekar. 7,5 cm 11 gram och 9,5 cm 21 gram. V-joint deep dive funkar för alla våra rovfiskar.